Hallå alla burger lovers! Johan Jureskog här. Och nu ska jag visa min första burgare som jag gör för McDonald's. New York-burgaren. Jag har liksom alltid gått på McDonald's när jag var så här liten. Och jag äter cheeseburgare. Och sen har man blivit lite äldre. Jag går fortfarande McDonald's. Jag tycker att det är någonting som vi kockar alltid gör. Vi gillar ju den typen av mat. Man står där och lagar sina kötträtter och sina grytor och sina fine dining-skapelser. Så alltid på kvällen så glider man förbi McDonald's. Cheeseburgarbrödet pratar vi om. Vi har gjort det större. Det här är perfektionen av bröd. Det är inte för liksom luftigt. Det är oftast ett problem med hamburgerbröd är att det liksom är så här poröst och ramlar isär. Det kan ju också vara för att det är för gammalt. Det här är ständigt perfekt. Det viktigaste med ett hamburgerbröd är också att liksom, det är inte för kompakt. För det måste ändå tränga, liksom, när köttsaften tränger igenom, när man börjar liksom sätta tuggan i den, så blir det liksom, det kan inte rinna åt sidan, det måste tränga in lite också. Så ett mellanting där, vilket det här brödet verkligen har. Sen när man rostar bröd, då ska man rosta på insidan. Rostar man på utsidan så kan det bli att det blir för torrt och det faller isär. Och man vill ha den här rätta tuggkonsistensen när man tuggar sig igenom det här fantastiska, härliga hamburgaren. Och glöm inte, hamburgare ska ätas med händerna. Det är viktigt. Livet är för kort för att äta torrt. Livet är för kort för att äta torrt. Det är verkligen en av mina grundcitat. Jag bara älskar majonnäs. Så det är självklart att vi ska ha lite överdrivet mycket majonnäs på den här burgaren. Vi är i New York. New York tittar mer än vad vi europeer tror på Europa. Och vad är väldigt mycket i Europa? Jo, det är tryffel. Tryffel är dessutom lyxigt och New York är ju lyxigt. Så det är självklart att vi ska ha en majonnäs med smak av tryffel. Sen så har vi pickles. Och det här är väldigt mycket McDonald's för mig. Jag bara älskar den här gurkan. Den är på väldigt många andra skapelser. Men ja, den är så jäkla bra så det är självklart att vi ska ha den. Crispy. Bra sälta. Och sältan behövs för liksom att köttet ska komma fram ännu mer. Glöm inte att salta det hemma. Det är väldigt, väldigt viktigt. Salt är verkligen grunden till matlagning. Vi tar ganska mycket. 4 stycken tycker jag är ganska lagom för den här mängden. Det här är bra början. Lök, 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 lök. Lök. Dubbel lök. Det är en självklarhet. Jag har gjort en resa, en av många, till New York. Min blivande fru träffade jag faktiskt i New York. Hon studerade där. Så det har varit många resor till New York. Min favoritrestaurang som jag har besökt väldigt många gånger har just lök på sin burgare. Lök är ju någonting som verkligen är super, super... Ja, det finns ju verkligen i alla rätter i hela världen. Men vi kommer börja med rostad lök. Det är kanske inte bara för den här fantastiska smaken, för vi har ju den andra löken också, utan det är för krispigheten. Det här är ju så himla... Det finns bra, det är bra smak i den här också. Men vi behöver trycka på lite. Så därför så tycker jag det var roligt att lägga till. När man ska ha den här grillade löken så tycker jag det är jäkligt härligt med lite så här krispig sådan också. Som sagt, lök finns i alla rätter. Typ. Och det har man ju för att när det händer någonting, när man steker på lök så här hårt. Sötman. Det här rostade, nästan brända tonerna är en självklarhet i all mat. Mustigheten, sötman, det är helt fantastiskt. Det här är en bra början.
Jag är ju verkligen Mr. Kött för hela svenska folket. Det här är självklart att jag måste ha 2 puckar av kött. Det ska vara mycket kött. Det här är min första burgare på McDonald's. Och vad jag vill kommunicera är hur bra det här köttet är. Dessutom är det 100% nötkött. Har man inte 100% nötkött, ja då är det fan en pannbiff. Dessutom så är det rätt fetthalt, 20%. Det är nästan så att man liksom känner tonerna av talg som jag bara älskar. Det här fettet som är, tränger ut när du tuggar igenom den här burgaren. Köttet är magiskt. Men ingen burgare och inget kött på en burgare utan ost. Man kan ju klart, det är klart man inte behöver ost på en burgare. Men jag har självklart valt cheddarost. Vi är i New York, det är min första burgare. Vi måste ha cheddarost på den här burgaren. Det tycker jag är viktigt. Den tar inte över. Den ligger där emellan köttbitarna. Så när man liksom tuggar igenom de här köttpuckarna så kommer osten ut från sidan. Det är fantastiskt. Nu kör vi. Är ni redo? Bam! Där har ni min New York-burgare. Det är någonting ni måste komma förbi och prova. Mina damer och herrar, det här, det är perfektion. Vi syns på Donken. Fy fan vad smärk. Det här är ju sån given succé. Jag älskar den här början. Jag kan utan tvekan säga att vem skulle inte gilla den här? Här ska man följa ner med en milkshake kanske. Jävla smart. Ba-da-ba-ba-bam.